Vi står på Sollerön. Sollerön är ett av Moras 7 riksintressen för kulturmiljövården. Och just här så står vi mitt i Dalarnas största vikingatida gravfält, det vill säga från järnåldern. Närmare bestämt så står vi på Karl Lärkas väg och Karl och Svea Lärkas fastighet här på Klikten, som det också kallas. Karl Lärka var en dokumentärfotograf. Han var härifrån Sollerön och förutom att fotografera så tecknade han också ner folks berättelser, folktro, visor, musik med mera. Hela Karls kvarlåtenskap, det vill säga hela hans bildsamling, donerade han till Mora kommun på 1970-talet tillsammans med den här gården som vi står på. Och hans arkiv finns i Mora bygdearkiv. Karl träffade Svea Romsson från Östnor och 1925 så gifte de sig och de flyttade till Östnor till Sveas föräldrahem. Karl ville ändå ha kvar någonting här på Sollerön och han hade lyckats köpa en tomt här mitt i gravfältet, ovetandes då om att det var gravfält. Och de ville bygga sig en liten fäbodgård som de kunde buffra hit sina djur på sommaren. Och i väntan på att de skulle få sin stuga byggd så flyttade de hit ett härbre som Karl hade ärvt av sin morfar. Så det bodde de i här på somrarna första tiden innan stugan blev byggd 1928. Det var meningen att man skulle bygga både stall och ladugård här och göra som en hel fäbodgård. Men det stannade vid stugan och härbret och sen en bod och en torkstuga. Förmodligen för att man inte skulle bygga mer i det här gravfältet. Förutom att det här var deras fäbodgård så planterade man en rad olika fruktträd. Han la en trädgård också. Det var ju en tid där fruktodling generellt blev väldigt populärt. Man hade skolträdgårdar, man hade kurser i trädbeskärningar och så vidare. På Sollerön har man har en lång tradition av fruktodling här. Det finns Sveriges längsta fruktträdsallé, äppelträdsallé, som sträcker sig tvärs över ön. En rad olika äppelträd. Det fanns, den anlades väl också på 20-talet och har varit mer eller mindre i olika skick. Men det, för ett antal år sedan så nyplanterade man träd. Så att nu är den mer eller mindre komplett igen. Någonting som också har gjort Sollerön speciellt är det att det är en klimatzon bättre än på fastlandet. Så här är det zon 5. Och bara om man åker på andra sidan viken här så är det zon 6. Det fanns Anders Bälter och Carl Nils Mattsson som var väldigt kunniga vad det gäller fruktodling. Som också drev på den här kulturen med att odla fruktträd. Och det var mycket kunskap som spred sig härifrån ön ut till omkringliggande trakter. Sollerön har ju en särställning får man säga runt omkring här. Att det var extremt mycket fruktträd just på Sollerön. Det kunde vara upp till 400 fruktträd som Carl Nils Mattsson fick beskära till exempel i Gruddbo. Förmodligen så har man inspirerats av dem när man satte sina fruktträd här på Lärkagården. Bakom mig här så står vi vid en allé av de gamla äppelträden som är kvar. Det har även funnits en allé längre in mot vägen här med körsbärsträd. Körsbärsträdsallén rensades bort någon gång på 90-talet. Man kan se här att det finns några få rester av den här körsbärsträdsallén. 1, 2, 3 stycken träd som står här. Förutom att ha det här som ett fäbodställe dit man tog djuren så anlade man ju också en fruktträdgård. Och det var förmodligen Svea, Karls fru, som tog initiativet till det. Hon hade med sig hemifrån ett ganska stort odlingsintresse. Och förmodligen med inspiration eller samarbete med Anders Bälter så
satte man en rad olika frukter, mest äppelträd och päron. Sen finns det väldigt mycket körsbär på den här fastigheten också.